Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören. Amerikanska fotbollslaget Karlstad Crusaders har 8 raka SM-titlar. En mer än bandylaget Baltic som tog 7 raka titlar på 80-talet. Men Crusaders har ändå målsättningen att vinna ytterligare en titel. Crusaders inleder årets säsong på bortaplan mot ett på förhand tippat topplag, Örebro Black Knights. Och hemmapremiären på Tingvalla IP sker den 14 april mot Stockholm Mean Machines. Jag är riktigt taggad nu, det börjar närma sig ordentligt och jag tycker vi är riktigt redo. Alla känns ivriga för att komma igång, så det ska bli otroligt kul. Du är en coming man, säger de. En vadå? Du är på väg uppåt, säger de. Ja, men det är kul att höra, jag hoppas det. Jag hoppas jag har min bästa säsong hittills. Om du jämför med förra säsongen, har du utvecklat något, tror du, till den här? Ja, det känner jag. Jag känner att tekniskt sett har jag utvecklas otroligt mycket. Jag känner att jag har bättre kontroll på spelet, bättre förståelse för spelet. Framförallt. Det tar tid att få förståelse och allt sånt där om man inte har börjat från 4, 5, 6, 7-åring. Ja, men precis. Alltså, det här spelet är som ett truckspel och det tar en väldigt lång tid att utveckla sin förståelse och få en syn för spelet. Vad säger du om motståndet då i Superserien? Det ska bli intressant att se. Göteborg som kommer upp ska bli otroligt kul och se hur de är i år. Samt så har vi sett att det har stuvat så mycket de andra lagen också, så det ska bli riktigt kul. Vilka möter ni i finalen? Och vad kan jag säga, Örebro kanske? Får se. Och ni går för guld? Absolut, varje år. Hur ser det ut för året, tycker du? Det är alltid svårt att säga i början av säsongen, tycker jag. Det blir ju alltid lite mantapp under säsongen, eller under hösten rättare sagt, och folk som lägger skyddarna på hyllan och nytt folk som kommer in. Så det, men det är ju samma för alla lag, så att jag är alltid lika nervös inför början av säsongen tills man har känt på det lite. Kall vinter och mycket snö och städer, har det varit med träningen? Ja, det har ju förstört en hel del. Den här planen här till exempel har ju varit en isbana, så att vi har ju fått lägga om träningstider och lägga in ett extra träningsläger och joxa lite med tiderna. Det har ju ställt till det. Hur tycker du ni ser ut? Vad tror du? Hur tror du ni ligger till jämfört med de andra topplagarna? Vi ligger ju bra till det, tror jag. Vi har ju ändå mycket rutin i laget. Så sen de nya som kommer in, vi får ju fostra dem så gott det går då. Så ja, det ser bra ut ändå, det tycker jag. Men som sagt, alltid nervöst i början. Hemmapremiär den 14 där, och där är ju Stockholm Mean Machine som det sägs har fått en del förstärkningar. Ja, de har laddat på bra med folk. Det är ju en del namn som jag inte känner till sedan innan, importer då. Men sen så har de ju två bröder som hade speluppehåll förra året, Westman, linebackers, väldigt duktiga. Sen har de ju Anders Hermansson som spelar med oss quarterback, och han är väldigt duktig. Så han är ju alltid farlig. Så länge han har bollen så kan det hända grejer. Men det går för guld? Givetvis. Vad tänker du inför säsongen? Att det ska bli kul att få spela fotboll igen. Det ska bli kul att se hur väl vi har spelat ihop oss och hur vi mäter oss mot andra människor i år. Vad tror du då? Jag tror att vi ska fokusera på oss själva och att vi ska göra vårt bästa och fokusera på vad vi kan göra bättre. Det är vad jag tror på. Du är ganska kort och liten, du är snabb. Ja, jag är kvick och jag spelar stort. Så. Och du gör mycket annat också här med runt amerikanska fotbollen, integration och... Ja, jag använder amerikansk fotboll som ett verktyg för att hjälpa nyanlända med sekundär integrering. Och det tycker jag är väldigt kul. Sen är jag engagerad i ungdomsverksamheten också som ledare och tycker det är kul att utveckla dem. Amerikansk fotboll är ju en rätt komplicerad sport. Det är som ett schackspel eller något sånt.
Ja, det är det. Det är ju strategispel och det tar ett tag innan man kommer in i det. Men jag finner att det är fantastiskt kul om man väl har kommit in. Sen går det alltid förenklare för att nya ska kunna förstå sig på det bättre. Vad tänker du inför säsongen här då? Ni ska vara med där uppe. Vart menar du där uppe? Runt bland de bästa. Ja, som jag sa i början, lite halvtråkigt, men vi kommer fokusera på oss själva nu. Vi kommer se vad vi behöver förbättra för den här matchen, vad vi kan göra bra. Sen får vi se vad resultatet blir. Blir det något extra så blir det, men någonstans så handlar det om att vi ska veta vad vi är bra på och vad vi kan förbättra. Tuffa lag som du ser då, som ni har. Det är många nya spelare i de olika lagen, så det kommer alltid vara en ny känsla. Men det spelade inte så stor roll för mig så länge vi fokuserar på oss själva och vad vi ska göra bättre och vad vi ska göra för att ta vara på våra möjligheter och stoppa våra motståndare, så kommer det lösa sig. När ni får några matcher här då, lär ni känna ungefär vart ni ligger då? Det tror jag. Jag tror vi kommer göra ganska tidigt faktiskt. Sen är det bara att låta tåget rulla. Det går för guld? Vi går för en vecka i taget och för varje motstånd som står framför oss. Säg laget som är det, som du tror är det svåraste motståndare då? Casa Crusaders. Vann guldet här förra året och som vanligt då så det, blir det stor spelaromsättning. Ja, det är alltid nya lag eller nya spelare i varje lag i princip, kan vi säga. Vi har väl i princip nästan ingen kvar från första guldet. Man brukar säga att det är ungefär 5-6 spelare ungefär per år då som droppar av och 5-6 som kommer till. Så att, ja, men relativt normalt ändå. Hur har arbetet sett ut för dig då, under höst vinter här för att skruva ihop det? Vi har ju tillsammans med sportgruppen då scoutat väldigt mycket nationella spelare. Har fått någon, en hel del internationella spelare. Vi börjar bli rätt kända i Europa och får ett stort intresse från europeiska spelare. Så att vi har ju till exempel 2 stycken britter som kommer spela med oss, en norsk spelare förutom de 2 amerikanerna och sen även en svensk fransos som flyttar hit. Så det blir jättespännande att se Theo i Superserien. Och de känner att det här är stället de kan utvecklas på? Ja, tittar du hur vi har levererat de senaste åren, både på planen men också hur vi har utvecklat spelare som tar stora kliv när de är här med vår fantastiskt duktiga coachingstab och så vidare, så är vi ett bra alternativ. Ni har ju nya coacher lite sådär, det är nya spel som ska sättas den vintern kanske, nya filosofier som tränarna har. Ja, vi har ju haft på anfallet väldigt mycket nya koordinatorer hela tiden, men nu har vi ju faktiskt samma spelsystem 2 år i rad. På försvaret hade vi också haft en liknande situation tidigare, men nu har Tracyt fått kört det i 3 år och verkligen visat vilken fördel det är att faktiskt kunna spela i samma spelsystem, att bara börja med justeringar och tillägg och ta bort vissa grejer och inte behöva bygga om varje år. Och träningen under vintern, hur har den gått? Ja, vi började väl i oktober här med 1 pass i veckan bara för att hålla igång och jobba med fundamentals, och sen så skulle vi gå ut här i början på mars. Det gick väl så där kan man väl säga då. Vi hade väl ett litet avbrott även inomhus där med friidrottshallen, och när vi kom ut så var det massa snö, så att vi fick lösa det lite temporärt. Så vi har väl tappat ungefär en tredjedel av passerna som vi hade planerat att genomföra då. Vi fick slänga in ett litet extra camp här för att i alla fall komma i fatt lite då. Så att, det är lite osäkert fortfarande på dagsformen om man säger så. Ja, ni får ju lite mätare direkt här. Ni ska bort till Örebro först och möta Örebro Black Knight som är ett bra lag. Och sen så har ni Stockholm Mean Machines hemma på Tingvalla. Här är en rejäl prövning direkt. Ja, det kan man säga. Det är en repris av SM-finalen mot Örebro. Örebro på hemmaplan, det är deras borg. Det är alltid svårt. Så det ska bli spännande. De har också satsat lite yngre i år, så vi får se lite hur de ligger till och vart de har förbättrat sig. Och sen så Stockholm Mean Machines då i hemmapremiären här veckan efter. Då är det ju
mesta mästarna mot senaste mästarna, och Stockholm har gjort en bra resa här. De hade några år där det var lite tuffare, men visade verkligen bra tendenser förra året och har byggt vidare på det under vintern med bra rekryteringar, bra importer, så att det kan bli de två huvudmotståndarna här direkt i början. Ja, hur ser du på Superligan här i år, 2018 års modell? Jag tror det kan bli jämnt. Vi har Göteborg som har satsat bra och kommer upp. Uppsala som inte har hört jättemycket om, men de har gjort ett par australiensiska rekryteringar bland annat. Så att jag tror att och hoppas verkligen att det blir en jämn serie i år. Superserien har ni först, men sen har ni ju lite mer också. Ni vill ju alltid lite mer. Ja, precis. Vi spelar ju i Europacupen här då, NEFL då, som vi möter danska mästarna Copenhagen Towers. Vi möter norska mästarna Oslo Vikings som är tillbaka efter några års frånvaro från den internationella scenen. Och sen ett nytt brittiskt lag. Vi har spelat mot London Blitz och London Warriors tidigare. Nu blir det Tamworth Phoenix som vi möter, och vinnaren där har ju också möjlighet att spela en superfinal då mot vinnaren i CFL som är då den centraleuropiska internationella ligan. Intressant, här superserien, ni går för guld där. Ja, vi har ju faktiskt tangerat svenska rekordet här. Vi gick ju förbi Baltic då med deras 7 raka med vårt 8:e förra året och tangerade Sävehofs damer, handbollsdamer ska vi säga. Nu fick de stryk förra året och fick sin serie bruten, så vi har ju faktiskt möjlighet att gå upp här nu i 9 raka, vilket är, vad jag vet i alla fall, inte något svenskt lag som har i rad. Målen här då, när ni ska ut igen och tävla på Europanivå, vad sätter du dem? Ja, vi hade ju 2015 där vi gick hela vägen och vann Champions League. Det är ju samma uppsättning, men de kallar det lite annorlunda nu. Sen har vi haft ett par år där vi har följt det första året efteråt då, i gruppspelet då, mot turkiska Kokrams, och sen så förra året så förlorade vi NFL-finalen då, i övertid. Tyvärr en match som vi ledde långt in i matchen, men vi tappade lite på slutet och inte fick spela superfinalen då. Så att det är ju en målsättning att ta sig tillbaka dit och visa att det är där vi ska vara. Nyckelspelare? Oj, många. Men vi har ju på anfallet naturligtvis Filip Julin, en stark receiver-kår i Jakob Dahr och Marcus Jonsson, Robin Julin bland annat. Sen så har vi ju på running back-sidan då flera intressanta namn, ett par yngre killar som kommer upp, och så ett par rutinerade, Christian Forsman. Men framförallt den offensiva linjen är den som måste funka för oss på anfallet. Och försvaret så har vi ju faktiskt nästan en helt ny defensiv linje, så det blir lite spännande. Men där har vi då mittlåset då i Mattias Eriksson och Christian Kullenstierna i linebacker-ledet som blir nyckelspelare naturligtvis då. Sen så har vi ju ett par importer då som kommer gå in då på defensiva linjen i Josh Hill och i det bakre försvaret då i Julius Rucker, som ska bli verkligen spännande att se hur de levererar i svenska superserien. Nej, det är en trevlig spridning på ålder tycker jag i laget. Ja, men det är väl det liksom de här gamla rävarna behöver hänga i för att bygga en kultur och liksom etablera hur vi vill att det ska funka på plan, i huddeln, av plan, men också i det sociala livet liksom. Och där tar de ett jättestort ansvar och bygger den kulturen som vi vill ha i föreningen och i laget framförallt. Och helst ska de jagas av de unga. Ja, precis, de behöver ju bli pushade. Känner de att det kommer folk underifrån och utmanar dem, ja men då gäller det liksom att lägga på. Det är inte så att det bara kan leva på gamla meriter, utan det är tuff fysisk träning och fortsätta och plugga playbooks och titta och utvärdera film för att visa att de ska ha kvar sin plats. Och snart är det riktigt varmt och skönt ut också. Ja, 14:e hemmapremiären på Tingvalla där, då kommer det vara strålande sol och jättevarmt tror jag. Mycket folk på läktaren. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören.